Elvatol. Jet po ulika example po N. Addition of tretol, dar summan är 40,000. Så vi har 40,000 som vi måste ha. Tänder nu. 40,000. Och vi skulle ha tretol. Så ett tol adderar med en annan tol och sen ett annat tol. Så jag kan börja med 10,000 då. Och sen 10,000 till. Jag gör det enklaste. Sen 20,000. Det här är väl 40,000. Vill ni ha 15,000? Det är också okej. Där har 15,000 till. Det är också okej. Och då har jag bara 20,000. Är 10,000 kvar. Det finns ändligt många sätt att svara. Många svar på den här frågan. Det här är A. Och där har vi B. Multiplikation av två tal där produkten är 40,000. Så 40,000. Produkten igen. Hur många? Två tal bara. Kom ihåg att jag har 40,000. Så jag har 40 multiplicerar med 1,000. Då har jag 40,000 redan. Vill jag ha 4 så multiplicerar jag med 10,000. Det är också okej. Vill jag ha 400 multiplicerar jag med 100. Så. Vill jag ha 800 multiplicerar jag det med 50. Ja, som sagt, oändligt. Olika sätt att svara på den här. Det är bara exempel som jag har gett här.